Ja, det här är Aktuellt. Välkomna till vår nyhetstimme som ikväll handlar mycket om våldet i skolan. Idag på förmiddagen så knivskars två elever i 15-årsåldern på Internationella Engelska Skolan i Tyresö söder om Stockholm. Det var så att ingen av de två skadades allvarligt, men en tredje elev har gripits misstänkt för mordförsök. Det är tre pojkar som har haft ett bråk på förmiddagen här på skolan och där två pojkar blev skadade. De är nu på sjukhuset och den tredje pojken har blivit gripen av polisen. Hur mår de två pojkarna? De blev knivskurna, men de mår efter omständigheterna bra. Deras föräldrar är underrättade och alla föräldrar på skolan är informerade om händelsen. Det var vid 11-tiden idag som larmet om bråket på Engelska skolan i Tyresö kom. Både gärningsperson och brottsoffer är födda 2003. Orsaken till bråket ska vara relaterad till en konflikt under jullovet. Vi vet inte så mycket om bakgrunden, men vad vi förstår så är det upprinnelsen är en händelse som hände under jullovet. Polisen har nu inlett en förundersökning och undersöker detta närmare. Polisen rubricerade inledningsvis händelsen som misshandel, men ändrade senare rubriceringen till försök till mord. Kan man gå runt och ha kniv här i skolan eller? Nej, det ska man naturligtvis inte göra, men det kan hända och vi har en hög säkerhet på skolan. Vi har ju till exempel bara en ingång till vår skola. Naturligtvis har vi ingen tolerans för kniv på skolan, men vi har inte heller någon möjlighet att kontrollera detta. Men vi har en väldigt hög närvaro i korridorer av vuxna i skolan, så vi är bra skulle jag säga på att uppfatta såna här signaler och detta avbröts ju också väldigt omedelbart av personal på skolan. Och när det gäller hot och våld i skolan så har SVT granskat de 3443 anmälningar som gjorts till Arbetsmiljöverket de senaste 5 åren. Vi har tittat på förskoleklasser, grundskola och gymnasium och mönstret är tydligt. Anmälningarna fortsätter att öka. Och bland anmälningarna så finns 224 fall där kniv eller vapenliknande föremål förekommit. Det var hotfullt. Det var skrämmande. Det var någonting som jag aldrig bemött under min nästan 30 år som lärare. Det har gått över ett år sedan händelsen som förändrade Judis liv. Höstlovet närmade sig och Judis skulle hålla en bildlektion med en grupp elever där stämningen under en tid varit orolig. Jag har hämtat knivar för vi ska skära upp pumpor inför Halloween. Jag gick med kniven och det ser lite lustigt ut, men jag gick så för att säkerställa dem när jag gick i skolan. Man kan inte gå med kniven så här. Så jag hade lagt dem under och pressat dem mot kroppen. När eleverna strömmade in i lektionen, den näst sista eleven kom och så handskaft här och tog upp den för mina ögon och hans ögon och riktade mot min hals. Och så, jag ska döda dig. Jag ska skära halsen av dig. SVT har granskat alla anmälningar om hot och våld i skolan som kommit in till Arbetsmiljöverket sedan 2014. Elev hotades med kniv av två jämnåriga. Elev stucken 2 gånger i ryggen med vasst föremål, uppsökte sjukhus. Elev hugger lärare med fruktkniv. Under tiden som han hade hållit kniven till min hals, då var jag egentligen inte där. Jag var någon annanstans. Ingenmansland, jag vet inte. Till slut lyckades Judy övermanna eleven och ta undan kniven och fick därför inga fysiska skador. Jag kände att hela kroppen blev skärsår. På något sätt. Så kände jag. Och att mitt liv tog slut. Även om den inte gjorde det. Den tog slut. Den liv som jag hade innan fanns inte längre. Depression. Självmordstankar. Att
undvika det vanliga livet, undvika familjen, undvika vänner, allt. Jag blev krympt. Många lärare säger att det bästa med jobbet är just att man känner att man har en väldigt en viktig roll. Att man spelar en stor roll för eleverna och deras utveckling. Så man liksom har en stor meningsfullhet känner man. Och när man då i den situationen blir utsatt för hot och våld så är det klart att det tar jättemycket. När det kommer till händelser där knivar eller vapenliknande föremål används är det vanligare att det sker mellan elever än att det är riktat mot lärare. Men när det gäller det totala antalet anmälningar om hot och våld i skolan är majoriteten som utsätts skolpersonal. Om man pratar med andra människor runt om i samhället så tror de inte att det är sant. Alltså, om man jobbar på ett ställe, att inte 17 skulle man acceptera att folk slåss ut i korridoren eller att någon kallar dig oerhört nedsättande saker eller att någon knuffar dig när du ska gå in. Det accepterar man ju inte, men på något sätt så ibland så accepteras det tyvärr i skolan. Har du tänkt på om du hade kunnat undvika den här situationen på något sätt? Jag kan säga att jag har länge tänkt att jag har skuldbelagt mig själv på grund av att vi skulle använda knivar till att skära pumpor till Halloween. Och hade jag inte haft dem så skulle det aldrig uppstått. Och sen har jag också tänkt att om jag hade kanske sagt någonting från början innan det ens hade hänt. Sen några månader är Judy tillbaka på skolan och jobbar halvtid. Ja. Jag börjar må bättre och bättre. Jag börjar ta tillbaka mitt liv som lärare. Och säger alltså läraren Judy Jonsson. Välkommen hit. Jukka Kusiston, du är avdelningschef på Skolinspektionen i Stockholm. Ja. Ni delar den här bilden som Arbetsmiljöverket ger om att det är mer otryggt i skolan. Förutom att fler anmäler, vad finns det mer för belägg för det? Ja, vi kan se att till exempel eleverna i grundskolan framförallt upplever att tryggheten har försämrats under de senaste åren. Vi kan också se i våra undersökningar att lärare upplever att ordningshållandet tar en större tid av undervisningen än vad det har gjort tidigare. Så man kan slå fast att fler skolor idag är stökigare och mer otrygga än tidigare? Jag vet inte om stökigare är direkt det rätta ordet, men vi kan se att just studiero och ordning på skolorna har försämrats. Vad leder det till i förlängningen att den här utvecklingen går åt det här hållet? Ja, det leder naturligtvis till att hela undervisningen påverkas av det här om det inte är trygghet, om eleverna inte känner sig trygga och om det inte är studiero på lektionerna. Det har en mycket negativ verkan naturligtvis på hela undervisnings- och lärmiljön. Men om man då har så här många fall då som är anmälda när det gäller vapen, knivar eller vapenliknande föremål, kan du förstå att många elever kan känna sig trygga att överhuvudtaget gå till skolan idag? Ja, låt mig lyfta fram att de flesta skolor arbetar ändå aktivt och engagerat med trygghet och studiero. Så att på de allra flesta skolorna upplever också eleverna sig trygga. Men om man tittar på elever som upplever sig helt och hållet trygga på skolan så kan vi se att andelen elever där har minskat. Och den här utvecklingen, vad beror den på? Ja, vi har sett till exempel att man arbetar ofta lite med separata spår från skolledningen. Till exempel det här med trygghet och studiero, särskilt stöd, undervisning. Att man inte har ett helhetsgrepp över situationen på skolan. Och det är naturligtvis viktigt att man ser det som en del av utvecklingsområdena. Men trygghet och studiero är naturligtvis grundläggande för att eleverna ska tillgodogöra sig i undervisningen. Men betyder det att kommuner och friskolor har blivit sämre på att driva skolan? Nej, inte generellt sämre. Vi kan se att på många områden har man faktiskt blivit bättre och det är färre brister. Men just inom området trygghet och studiero kan vi se att utvecklingen har gått åt fel håll. Och hur ska den utvecklingen då brytas?
Egentligen så är det låter relativt enkelt. Man ska göra en grundläggande kartläggning med eleverna om tryggheten och studieron. Man ska tillsätta åtgärder för att rätta till den problematiken som finns och sedan ska man följa upp den. Det är alltså egentligen samma typ av ledningsuppdrag som alla har i olika verksamheter. Det är inte bara i skolan man arbetar på det viset. Men det är där vi ofta ser att det brister tyvärr. Och det är många skolor som inte klarar det idag då, helt enkelt? Det är för många skolor som inte klarar det. Och idag då så tog ni också för första gången beslutet att tillfälligt ta över en kritiserad kommunalskola. Beslutet gäller Storvretsskolan i Botkyrka kommun och beslutet innebär att ni skickar särskilda experter som ska leda arbetet på skolan. Så här säger utbildningschefen i Botkyrkas kommun. De åtgärder som vi har anslagit har helt enkelt inte varit tillräckliga. Vi har inte på så kort tid som Skolinspektionen efterfrågar lyckats uppnå avsedd effekt. Och vi tänker att delar i det som påverkar de förutsättningarna, det är att det finns specifika socioekonomiska förutsättningar att, eller utmaningar skulle vi snarare kunna säga, att arbeta med i Storvreten. Det finns också periodvis en ganska stor genomströmning av elever och det betyder att elever under ganska kort tid är en del av organisationen i Storvreten för att senare bytas ut av andra elever. Man stannar inte så lång tid i Storvreten. Ja, det här är en skola som ni flera gånger har inspekterat. Vad är det ni har sett när ni har varit där? Ja, det som vi framförallt har sett är att eleverna inte får den stöd i den omfattning som de har rätt till. Vi kan också se att man inte utreder behovet av stöd på det sättet som man ska göra. Vi ser att undervisningen inte håller måttet på det viset som den ska göra. Och vi kan också se att trygghet och studiero har brister. Även om, som skoldirektören här, eller utbildningsdirektören här säger, att man har vidtagit åtgärder. Men de har tyvärr inte lett till tillräckligt stora förbättringar för att de här bristerna skulle åtgärdas. Det låter ju nästan som att ingenting fungerar. Nej, det kan man inte säga. Som sagt, både skolan och kommunen har satt in åtgärder, men det har tagit alldeles för lång tid. Vi har varit där sedan hösten 2016, så att de här bristerna har varit långvariga. Och i intervjuer med er så är det också flera elever som har vittnat om slagsmål. Vad är de har sagt? Ja, de har sagt generellt det här som vi också sett i trygghetsutredningen, att det är, man upplever inte skolmiljön som trygg och att man har faktiskt också sett slagsmål och kanske varit med om det själv också som en elev. Men slagsmål, knivar och den här miljön som du beskriver, hur rimligt är det att det ser ut så här på flera skolor? Nu ska jag säga att på Storvretsskolan så har vi inte sett några tecken på att det har varit den typen av våld. Men det är naturligtvis oroande och det är därför vi vill också sätta in de här särskilda åtgärderna som vi inte har gjort någon gång tidigare för att de här problemen som sagt har pågått under så lång tid. Den här bilden som du ger kan man ju lätt att få en bild av att det är mycket stök och så vidare. Om du skulle ge en generell bild, vilken är din bild av den här utvecklingen, du som är i skolmiljön? Mm. Jag har jobbat många år både som lärare, rektor och skolchef i många kommuner. Och jag vill verkligen lyfta fram att det finns många skolor som gör ett utmärkt arbete när det gäller trygghet och studiero och bra undervisning. Sen finns det skolor som inte lyckas med det och jag kan också säga att de flesta skolor och kommuner rättar sig efter de anmärkningarna som vi har haft på de brister som skolorna har. Men därför så går vi också nu in och gör kvalitetsgranskningar, regelbundna kvalitetsgranskningar där vi kan lyfta fram de goda exemplen som alla skolor kan dra nytta av. Och likaså finns det på vår hemsida också exempel på hur man kan arbeta med de frågorna. Verkar behövas då med tanke på att otryggheten ökar. Tack så mycket Jukka Kostis för att du kom hit. Tack.